Hej och välkommen till en video. Nu är det Volvo-dags igen. Jag har precis kört in den här i värmen. Värme och värme, men ja, det är mer värmen ute, det är kallt ute nu. Jag klipper in där snart när jag kallstartar den och kör in den. Den startar faktiskt förvånansvärt lätt för oss dåligt batteri. Och sen så hugger vi väl in efter vi har tittat på kallstarten. Den får ni se här, nu. Det blåser. Vi ska få höra hur det blåser. Det får jag faktiskt inte. Och det är kallt. Det är verkligen kallt. Men vi ska kallstarta den här stackaren. Den har inte varit igång på en vecka. Och nej, den har inte varit igång på 2 veckor kanske. Och har ju ett väldigt dåligt batteri. Och då har det varit tid och det är kallt någonting hela tiden typ. Nu är det väl 4 tror jag. Ja, just han behöver inte ens glöda. Vi provar. Oh, helt otroligt. Det är väldigt dålig snurr med det här batteriet. Men... lite flärre. Lite sådär. Så då. Då syns vi i garaget igen. Nu är vi inne i garaget. Upppissade hjulen är borta. Vi väntar på posten. Vi ska ha ett nytt bromsok. Under tiden så kanske vi byter växellådsoljan. Vi får se när posten vill komma. Nu ska vi se här. Där har vi lite broms. Vi ska byta bromsväska tänkte jag. Nipparna bak i rundragningen, de fram på andra sidan släppte bara ping ping. Så de var inga roliga. Så jag ska försöka få den dem. Nu undrar ni varför kör en lednyckel? Jo, för att den är sexkant. Det här går faktiskt riktigt vettigt på där. Det finns 2 teorier. Min kompis Lillis. Väldigt duktig på att skruva nyare bilar och gamla också. Han är duktig som fan. Han säger att man ska sopa till bara. Och vissa att man ska segdra. Jag brukar köra någon slags, vad ska man säga, medium-variant av det där. Att försöka, så jag brukar liksom bara, nej, den där kommer ju inte vilja. Det kan jag säga. Nej. Kan man ta fram sin induktionsbräda man har fått, men det har inte jag fått någon. Vi får köra lite old school. Och när man gör så här med en gasvätt eller induktionsvärmare där folk inte visar. Om slangen här börjar dansa så här. Stopp. Då skjuter de ur. Men ni ser. Den gick ju faktiskt lätt. Smutt. Och den är fin. Men här ska vi ta ur sina stålborsta. Vi ska bråka lite på andra sidan. Den ser man inte ens något muttertag på. Så vi får väl se hur det går med den. Nu ska vi se här. Man ser, det är ju helt runt här liksom. Man kanske kan... Nu ja, kanske ni tänker att ja, men vi har ju ingen gasväts hemma. Då kan man göra så här. Jag tänker inte även att jag drar av den för att tänka värmen. För det är bara dumt. Men man kan ge några sådana här. Och varför vill du byta bromsvätska då? Jo, det vill vi göra för att den gamla bromsvätskan, den drar åt sig fukt. Och när bilen stått så här länge så är den ganska mättad med fukt. Och i och med att jag ska byta ett bromsok fram så vill jag gärna byta bromsvätska. Det känns bättre. Oj, jag har några mindre fina hylsor som den här i 7:an här. Och den slår jag på nu, det är 8 egentligen. Men har du precisionsverktyg, då håller du inte ens på med rost i 740. Och då provar vi så här nu, vad säger jag. Titta! Ja? Så gör man. Den här kommer ju aldrig gå att få bort. Vi gör så här, jag hämtar mitt kit. Jag har ett så här biltema-kit med luftnipplar. Ja, den här filmen vet jag inte när den kommer heller. Men den inspelas i alla fall. Det här materialet inspelas i mellandagarna.
Nu har det varit coronajul. Vilket jag gillar, för då slipper man ju alla människor. Nu kommer det rinna lite här, men det gör det inte. Vi håller för. Så tittar vi lite här i min låda. Här har vi den, tror jag. Där har vi den, ser ni. Alltså, jag tänker inte dra åt det här något hårt nu, för vi ska inte... Det är 9 på den här. Nu har inte jag 9 med mig. Och titta, hade jag. Nu låter vi det där vara. Så där. Jag tänkte prata lite bara kort om mina bromsgrejer. Det här är de jag använder nu. Det är ju liksom en 7-hylsa som är modell lite dålig. Och ett vanligt kvarttums bärskaft, det har de flesta. Annars har jag lednycklar. De är 6-kant, jag gillar dem. Man får bara kolla så de går på ordentligt. Det här är ju föregångaren till papegoja. Det är en backo. Vanlig backo ser ut så här. Vad är det för skillnad då? Nej, men det är inte jättestor skillnad. Den största skillnaden är... Nu har jag använt den här väldigt mycket, så nu vet jag det. Det är att du får mycket, mycket mer kraft med den här. Han nyper åt. Sen är han väldigt smal i käften också. Jag tror att den här är tidigt filad någon gång. Annars har jag bara en vanlig rörtång. Och mitt älsklingsverktyg då, muttertången. Den kan man greppa runt när trångt då. Och en hammare. Det här är Biltema sortiment på luftnippel. Det var svårt att säga luftnippel. Och det här är Biltema sortiment på rörkoner. Lite möjliga, alla möjliga rör. Det är vanliga och det är även jänkarna kvarttum. Några såna härna, öppna. Lite bromsvätska, det behöver inte lyfta fram. En tratt som passar. En specialgjord mejsel för att kunna justera trumbromsar. Och så har jag 2 såna här enklare kit då, från Biltema. Allt det här kan ni köpa på Biltema. Och det har jag för att det är enkelt att få tag på det. Och det är smidigt. Därför har jag Biltemas. Här är en bra hållåda. Här kan man lufta, man sätter på framhjulet kan man lufta själv. En sån här klämskarv. Säg vad man vill om de här. Gör man riktigt rent först så funkar de faktiskt jättebra. Det finns ju för koppar och kopparnickel. Där får man kolla så man får rätt. En gammal brevkniv som jag brukar ha när jag filar rörna. Gör så här när jag har konat dem. Så att jag inte... Så det inte blir vassa kanter och så blåser jag ut. En hemmagjord sån här med en däckventil. En mindre rörkniv. Lite sandpapper. Till skeva, vän pickup. De har större bromsrör. Då har man en sån här. Det här köper man på hydraulfirma. Hydroskans, Vidor. Finns ju även med en sån här om man vill sätta i bakaxeln. Jättefint blir det då. Begagnat lite skit som jag bara klippt den. Men det finns en skarv där. Den kan man stålborsta och använda igen. Det är ju faktiskt så här att de här konerna är inget fel på. Det är ju bara rörna som var rostiga. Så de sparar jag. Sparar ofta sina specialare. Varför sparar jag där då? Jo, det är för att det är det här som gör att man kan köpa saker. Det är att man sparar pengar. Det är inte att man tjänar mycket pengar. Det har jag aldrig gjort. Fattigdom, det är uppfinning. Upp. Fan, nu tappar jag bort ord. Fattigdom, det är... uppfinningens rikedom. För det är då man lär sig. Hur ska jag lösa problemet? Och jag har alltid försökt lösa problemet med det jag har framför mig. Det har ju kanske inte alltid blivit det snygga som jag byggde en press. Det kanske kommer, eller så har det kommit en serie om den. Jag får se, eller ett avsnitt. Men man kan inte ha så här mycket fordon som jag har. Och man kan inte liksom... Ja, vad ska jag säga? Man kan... Det går inte att ha ett vanligt jobb och ha mycket fordon och köpa allt nytt. Man måste försöka reparera. Varför visar jag lite extra om det här då? Jo, det gör jag. För att det är väldigt många ungdomar. Nu säger jag EPA. Jag vet att det är A-traktorer. Som åker EPA, A-traktor, you name it. I just 740-bilar. Eller ja, med sådana. Och de har ställt lite frågor om det här. Och de liksom klipper av bromsrör. För det är så jävla svårt det där. Inte alla återigen, men många. Och då säger jag så här, det är inte så svårt. Ni ser, det är enkla basic grejer. För en 500-ring så har ni liksom ett nytt bromssystem. Och drar ni av nipplarna får man ju svetsa i eller så får man borra ur. Eller så åker ni, ni är ju så pass unga och fräscha så ni åker till skroten och hämtar ett ok. Det är dock ett problem med skroten att där behöver vi dyrare än att köpa nytt. Men det är en diskussion vi inte ska ta i den här filmen. Nu har jag inget att göra. Jag har inga grejer till att jag vill inte lufta bak först. Jag vill lufta allting samtidigt sen. Kanske med Brittas hjälp. Jag vill se om Britta får pumpa och jag luftar.
Jag säger som Per, jag gillar mer den metoden när jag har en sån här bromsluftare, men jag gillar det där med att pumpa liksom och köra. Eller så luftar jag, kör jag själv med min lilla trycksättare där. Det ska vi se sen. Nu ska vi dyka in på växellådsoljan, för den är faktiskt inkörd nu, så vi ska tappa ur den. Den ska få stå en bra stund och rinna, får vi se. Det ser inte ut som det här är bytt idag. Vad ska jag prata om nu då? Jo, nu ska vi prata här snart. Jag ska bara hämta en liten balja här. Så här är det. Volvo har sagt från början ATF-olja. Sen har de bytt det till mineral motorolja. Sen har de bytt det till syntet motorolja. Nu har de rekommenderat 90-olja. Vad tänker jag köra då? Jo, det ska ni få veta. Jag tänker köra mineral 1540. För det har jag upplevt att de är mest lättväxlade med. Och att de går bäst med det. Men den där, den har det här herr Per dragit ganska duktigt, ska jag säga. Jag får faktiskt hämta ett längre skaft. Det är 12 eller 13. Det var 13. Man börjar alltid med påfyllningspluggen. Så funkar det. Och den får vi ju den, så det är inga bekymmer. Då går vi avtappningen nu. Jag vill alltid byta olja i lådan på de här, för den här sjunger lite på trian. Eller sjunger, men man hör att det finns ett ljud. Och då vill jag byta olja. Då har jag bytt. Så nu ska ni få se hur det ser ut när den kommer här. Om den är fin eller om den är ful. Oh, ja, den där var ju bra till. Den var inte onödig, hörni. Varför är den så här svart då? Jo, för antagligen är den motorolja i. Nu ser man att han rinner lätt. Nu har jag för sig varmkör bilen. Eller så är det ATF. Jag kommer säkert i alla fall hälla i motorolja. Köra några mil. Kanske till besiktningen och sådär då. Och sen efter det så kommer jag byta igen och köra mineral motorolja. På grund av att jag tycker de går bäst med det. Ser ni att det är lite... Det är lite järnspån. Det är en magnet i pluggen för er som inte vet, som ska suga upp allt järnspån. Så det är ganska normalt. Det kommer när vi byter snart igen. Så kommer det bli så att det kommer komma nytt järnspån där ett par gånger när man byter. Är det någon fara? Nej. Alltså det är inte det. Det beror ju på hur mycket du har tänkt att köra. Jag tänkte köra taxi 200 000 mil. Köra 20 000 mil om året. Ja. Nej, det är inte ens farligt då heller. Men det ser ut lite så här. Men folk blir så jävla rädda och lägger upp massa forum. Åh, jag har spån på pluggen. Ja, märkena med spån på pluggen. De går 100 000 utan problem. Allt handlar om hur man kör. Kör man vettigt med bilen och inte håller på att sparka koppling och lever jävlar, då är det inga bekymmer. Då kommer det hålla. Men börjar man på att lalla liksom och leka och vill ha sönder en bil, skitlätt. Jag kan ha sönder vilken bil jag vill. Nu tycker vi väl att det har droppat värdigt då. I och med att vi gör en sköljning på den så är det ju färdigt. Lite av mitt pallningsmaterial här då. Det är kopparbrickan som lägger sig lite. Som gör att han... Ja, nu... Han gick lite tungt. Så. Jag brukar känna lite... Med fingret bara på om det är så att det... En och järnspån, det gjorde jag precis innan jag liksom startade kameran nu, och det var inget järnspån där i, så det är nog ingen större fara, tror jag. Så nu ska vi fylla in lite motorolja. Sådär då. Det skiljer ju delade meningar om man ska överfylla de här lådorna.
Jag säger, man kan göra om man vill vippa upp bilen och överfylla för femman ska få olja. Jag tror på tätare oljebyten, ja, med lite mindre kvalitet på oljan. Det är vad jag tror på. Fixat? Ja, det här är den vita växellådsoljan. Vita, men kanske ska vara röd eller nej, den är nog brun. Den är motorolja. Eller så här ATF, han rinner väldigt lätt. Kärlet var skapligt rent. Jag ska hälla det där i en spilloljedunk. Och sen tappar vi motorrollen medan vi väntar på Postnord. Ska vi se då. Lite ljummen olja här. Här är den bara svart. Får det där stå in någon timme. Jo, jag vill ta en minut för skull och prata lite om oljor här. Jag har hört många rykten om att oljor, folk säger såhär, byt inte i en växellåda som börjar låta, för då sköljer den nya oljan ren, den gamla skiten. Ja. Ja, så kan man göra. Men det är ju så sant, man kan ju behöva inte torka sig arsla varje gång man skiter, för då kanske när man tar den av gamla skiten som satt på sen förra gången också, så... Då fattar ni vad jag menar. Det är klart så fast att man ska byta oljor. Man ska byta oljor så här som jag gör nu. Så ska man köra. Inte 1000 mil. Man kör kanske 100-200 mil med en bil du aldrig vet om den är servad. Nu vet jag att Per ordentligt så att han servar. Men det var ganska mycket järnspån i lådan. Nu kör man 100-200 mil med oljorna. Så släpper man ut igen och sen sätter in i oljan. Är det så jag kör Swedol 1540 till motor. Nu kör jag rätt lådan med 80-90 från Swedol. Jag köper inte på Biltema. Biltemasoljan är inget fel på, men det blir mer kostnadseffektivt att köpa den på Swedol. Om man använder 20 liter, ska du bara ha 4 liter och du behöver liksom, bilen tar 4 liter och du byter en ny V70, då kan du köpa Biltema. Det är ingen fara tror jag. Biltemaolja, det är en skröna också. Men då gör man så här, man sköljer istället. Jag tror på lite sämre kvalitet på oljan, lite tätare oljebyten. Där 3000 mil folk kör med, nej, det är inte bra. Och det är absolut inte bra en sån här gammal häck. Liksom. Den här ska ha mineralolja liksom och byta 800, 1000 mil, 1500 kanske om du har en jättefräsch. Alltså, det ska göras. Bakaxeln. Nu vet jag inte om vi kommer byta bakaxelolja idag. Jag har köpt bakaxelolja, men det är så jädra kallt och bilen har stått ute i 10 grader kallt. Det skulle man nästan vilja köra typ in till stan 5 mil fram och tillbaka. Liksom. Så den är riktigt genomgod innan. Vi ska fundera på det. Men det är samma där. Man byter inte bakaxeln för att börja sjunga. Va? Jaha. Vem har sagt de här grejerna? Var kommer det här skiten ifrån? Då häller man in någon jävla grejstillsats istället. Den med skiten. Gör rent klumparna på märket till exempel. Ur med all skit. Gör ett kliniskt rent. Sätt ihop ett. Skölj ett en gång med olja. Jag har faktiskt gjort så vissa gånger med märket som varit riktigt jävla dynga inuti. Jag har lite vanlig motorolja i bakaxklumpen. Kör 2 mil. En mil bort, en mil hem typ. Tappa ur igen och sen lite olja. Vi ska se vad skit det kommer då. Är du ännu jävligare, då kan du hälla i spetsar med lite diesel också. Men då kör man ingen längre sträcka. Man bara får det rulla lite. Sen när man har helt rent, då slår man i ny fin olja som ska vara enligt spec, säger vi dem. Och sen kan man hälla i en oljetillsats. Då kan man göra det. Man häller inte i oljetillsatsen i gammal olja. Det var vad jag tyckte. Tycker ni något annat så får ni gärna skriva det. Men de här skrönorna tror jag säkert många tittare av er har hört. Och det är helt sjukt. Man ska inte byta olja. Det närmaste 12 jag kom, 12 kan inte vara en vanlig nyckel. Eller en halvtaskig lednyckel. Så vi tar väl den och offrar den. Halvtaskig lednyckel vart numera ännu taskigare. Men det gör ingenting för den här släppte. Oj, vad fin den var oljan.
det ser man. Ja, väldigt fin. Inget järnspån heller, den där tror jag nästan han har bytt lite. Eller så har han fyllt på för att det har läckt som plugg. Jaja, nu ska den bytas. Jaha. Då är vi tillbaka här igen då. Lite rent runt här. Packningen ska ligga i alla fall. Och där är en gjord magneter en ny kopparbricka där. Det ska väl funka hoppas jag. Det här tror vi väl. Kanske jag gängpar här. Nej, det var det inte. Så. Då kör vi vanlig 80-90. Uppvärmd framför fläkten. Vi ser då. Så där då. Kan vi få den här nu då, tror du? Så. Den pluggen går att ta bort med en 12 nu. Eller så får man helt enkelt byta och köpa en ny plugg när man byter. Köpa en ny plugg när man byter olja nästa gång om jag kan prata. Så, då ska vi se om vi kan switcha lite bromsok här. Lite tråkigt det här oket så att säga. Nej. Inte. Vad är det som då? Så fruktansvärt många. Jaha, det är spill. Han har spilt. Ja, det var ju inte så bra. Titta, släppte ju direkt. Släpper direkt. Anledningen till att det här oket byts. Det är för att glidpinnen här nere är helt, den är helt rutten alltså. Och det sitter givetvis fast i loket. Så. Den här lilla klipsen ska vi flytta över först. Så. Stilla. Nej. Är det skit där eller är det sprucket? Nej, det är skit där. Hur får man ett 740 bromsok att ligga kvar på bilen när man ska gå och hämta lite smör? Det får man typ inte. Den ska inte vara med den där, alltså han vill verkligen inte åka Volvo med. Det hade vi smort upp i förra filmen. Åh, oh, kolla vad lätt det gick. Nej, den där ska se åt andra hållet va? Ska vi slå vad de här klossen ramlar ur? Det kändes inte bra det. Kändes ju bättre, men ändå inte helt hundra, men... Jag ska inte löpa på den där, men... Det är ingen kul om den där kärvar fast. Kan man ju inte påstå. Oj, nu slant jag lite, men det gör inget. Det är undresmassa på allt. Så. Nu säger ju alla, hur ska man lufta det här då? Ja, luften stiger så
Jag brukar lufta det uppe först och så luftar det ner och så går jag tillbaka lite fram och tillbaka. Men nu ska jag byta hela bromsvätskan i hela bilen. Så jag kommer suga så här i varje hjul tills det kommer fin vätska i min jätteskitiga slang här. Och sen kommer jag bara gå upp och fylla i hela tiden tills det blir nytt överallt. Sådär då. Jag skulle byta luftfilter. Autodoc levererar ju alltid fel luftfilter, oavsett bilmärken. Vad är det gjort nu då? Jo, nu är bromsarna bak ordning gjorda igen. Det är nya klossar, uppsmort allting. Bromsvätskan är bytt i hela systemet. Ja, jag har felsökt. Tutan är trasig. Kablarna hänger där. Nya kabelskor. Det är bara att sätta en liten tuta. Jag hade en i mitt stash, men den lät ju inte bra. Jag har annars bara fyllt i olja, kollat nivån, bytt filt. Oljefiltret, det är inget man behöver liksom titta tycker jag. Det har ni väl fattat ni med själva, hur man byter oljefilter. Det här är gamla bromsvätskan. Kan ni se det här? Inte fan, det är så svårt att filma in här. Jag försöker darra fram lite rost här, men det gick inte. Det är i alla fall fullt med rost och det är helt svart. Så den är nog... Ja, gången. Ja, med det här sagt så är det väl typ snart dags om man vill besikta eller om jag ska sälja den eller jag vet inte, vi får se vad jag gör. Den kanske är borta nu när ni ser det här, jag vet inte. Jag tycker om den på något vis, men... Jag vet inte annars för besiktning vad det skulle kunna vara förutom tutan nu. För då funkar allting och den ser jävligt bra ut. Inte för att det har en besiktning, men den ser bra ut. Den går jättefint. Och nu är det nya oljor i både bakaxel, motor och låda och servo. Och bromsvätskan är också bytt. Fick jag det sagt rätt. Tack för att ni tittade. Hoppas ni gillar det här fast en Volvo. Vi hörs och syns i nästa film. Och gillar ni inte, då finns det andra kanaler. Adjö!